Då har vi 9 hästar samlade bakom bilen till dagens tredje lopp. Hundra meter. Starten gått inifrån 1 Today's Estelle, 3 Bebes Baloo, galopp för 5 Ava Boy. Längre ut ser vi 7 Caribbean Ås. 1 Today's Estelle håller ledningen, får 7 Caribbean Ås utvändigt om sig, ner i rygg på ledaren 3 Bebes Baloo. Tredje invändigt för 9 Laurenti, fjärde häst på innerspår nummer 10 Melby Hero. Andra ytter 8 Live Nationality, rygg på den 11 Power Swirl, avslutar 12 Tortellini. Per Linderoth leder med 1 Today's Estelle, har i sin rygg 3 BBS Baloo. 1 Today's Estelle kommer till första halvvarvet på tiden 15,5. Rygg som sagt 3 BBS Baloo, tredje häst 9 Laurenti, fjärde spinnespår 10 Melby Hero, första häst i andra spår 7 Caribbean Blue Ås, 8 Live Nationality andra ytter, tredje utvändigt 11 Power Swirl. Avslutar fältet gör nummer 12 Tortellini. Per Linderoth får styra och ställa som han vill i ledningen med sin 1 Today's Estelle. Har det släppt tåg 3 BBS Baloo, 9 Laurenti, tredje inner. Fortfarande först utan rygg, 7 Caribbean Blue Ås, 8 Live Nationality, andra ytter. På nu från tredje utvändigt, nummer 11 Power Swirl. 1 Today's Estelle öppnat första varvet på 17,7. Försöker avancera, gör nu 11 Power Swirl, landar snart utvändigt om ledaren. Fortsatt rygg på ledaren, 3 BBS Baloo, andra ytter nu för 7 Caribbean Blue Ås. 8 Live Nationality, tredje ytter, avslutar fortfarande 12 Tortellini. Snart ut på sista bortre långsidan, allt jämt 1 Today's Estelle, har utvändigt 11 Power Swirl, 3 BBS Baloo ryggen. Andra ytter 7 Caribbean Blue Ås, tredje invändigt 9 Laurenti, så är ställningarna. När ett varv har travats på, nej, 1500 meter ska jag säga, efter 18,2. Prova från kön nu gör Björn Persson med 8 Live Nationality. Får med sig ryggen 12 Tortellini, strax halvvarvet till måls. Fortsatt 1 Today's Estelle, kämpar på utvändigt, 11 Power Swirl. Ryggledaren alltjämt 3 BBS Baloo, 8 Live Nationality, kämpar på tredje spår. Provar i fjärde spår, gör nu 12 Tortellini. 12 Tortellini går fort i fjärde spår här i sista sväng. Snart in på upploppet, 1 Today's Estelle, 11 Power Swirl. Fortsatt fort, riktigt bra gott gående 12 Tortellini. 1 Today's Estelle, allra längst ut 12 Tortellini. Mellan hästar 11 Power Swirl. Men vi har det här i en säker ledning in mot mål. Kevin Svedlunds nummer 12. Det blir Tortellini till lunch idag. Ja, vi är 4-3 då. Gävle seger genom 12 Tortellini. Och hur gick tankarna undervägs? Nej, det var ju bara att sitta kvar och köra till slut. Jag förstod att Magnus skulle jag gå, så skulle han gå framför det. Och, ja, jag såg att han skulle komma ner i dödens då. Så det var ju bara att sitta kall och försöka köra till slut sen. Vass avslutning? Ja, han har en riktigt bra avslutning i alla fall, så här 13-14 tid liksom, så att sista fem, så ja, då biter det bra idag. Ja, vad säger vi om Montaigneus i loppet före då? Nej, han gjorde jättebra lopp och var ju åtgärd efter senast också, så han, ja, det var inte full form på han heller, men han gjorde ett riktigt bra lopp. Det ser lite från sidan för mig i alla fall ut som det går lite tungt, är det så? Ja, det suger lite grann i banan tycker jag, så att, men ja, det är inte helt katastrof. Dina två i alla fall gjort jätteprestationer, stort grattis. Tack så mycket.